Jag började ju med att såg ut en del för kroppen och sen så slog jag på två ben och två armar och sen klädde jag dem råg så att det skulle bli lite så fluffy. Vet du vad man tillverkar på fejkpattar? Så gjorde vi bröst och fick hjälp av Fredrik. Känns rätt. Vi kommer ju inte använda den här rågen som vi har slagit ner så att då kommer den till användning, tänkte jag. Jag vet inte tusen om gutta kommer uppskatta det, men ja, lite kul ska man ha. Men helt okej ändå. Finns nog sämre. Ja, jag var faktiskt nöjd. Det är de bästa fake-pattarna jag har gjort någon gång. Och som jobbar inom vård. Ja! Det är de enda också. Men jag blev ganska nöjd faktiskt. De fyllde ut dockan bra. Lisa, kom ner! Vad gör ni för något? Vad gör du där uppe? Ska vi fälla den? Vad håller ni på med? Men vad gör du där uppe? Det är det som är frågan, Lina. Nog att hon siktar högt, men att hon skulle satsa så högt alltså. Alltså av alla tokigheter. Ja, men vad gör hon? Åh, oh, roligt! Gud vad roligt! Alltså! Klockarna ser helt okej. Ja, Fredrik har testat. Det är jag som har gjort. Boobytest. Det är det enda jag har. Boobytest. Ja, jag tar det som komplimang. Riktiga bomber måste jag säga. Jag tycker att Fredrik och Camilla hade avbildat mig väldigt bra, väldigt snällt. Riktigt fina kurvor måste jag säga. Vilket jobb liksom. Ganska fort faktiskt. Just nu är definitivt Camilla Farmens Emil. Jävla knäppjökar, vad fan får hon allt ifrån? Det är väl samma nivå på hyssen också tror jag. Det är harmlöst och det slår inte mot någon svag utan det är bara kul. Lilla kom ner nu då, det är roligt! Om Camilla är Farmens Emil så kan jag nog vara Farmens Alfred. Det tycker jag är en bra titel att ha.